Hej hörni! Hallå Nicken! Vad håller jag på med? Hej hörni och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Först och främst, alltså tack för all positiv feedback jag har fått från min senaste video där jag pratar om min anorexia. Jag har ju varit så jävla nervös för vad ni ska tycka och nej, men jag har varit rädd helt enkelt att den inte ska vara tillräckligt bra. Och som sagt att jag ska säga någonting som triggar någon. Men det känns verkligen som att den har gått ut helt rätt. Jag är så glad för det. Och förhoppningsvis så har jag hjälpt många personer på vägen. Man kommer inte kunna hjälpa alla, det vet jag. För att jag vet också att det är många som inte ens vill ta sig ur en ätstörning. Eller så vet de inte, har de inte fattat liksom att de har en ätstörning. Men summan av kardemumman, det jag ville säga är bara tack. Och när jag ändå håller på att tacka, alltså det här är 2 veckor sedan nu, men jag stod och väntade på sushi för typ 2 veckor sedan. Jag hade precis kommit hem till Stockholm från Härnösand och vi står utanför sushistället i Vasastan, varpå det kommer fram en tjej med så här bestämda steg kommer hon fram och jag bara ah, nu ska hon säkert kommentera min jacka eller något sånt där, för det är väldigt vanligt att folk kommer fram och typ wow vad snygg jacka du har, vart har du köpt den? Men hon kommer fram och bara jag måste bara säga att jag älskar din YouTube-kanal. Alltså du som sa det här till börja med, du gjorde hela min jävla dag. Fy fasen vad glad jag blev. Alltså jag blev så himla glad. Och det är så här, alltså jag blir så glad alltid när jag får komplimanger med YouTube för att jag älskar min kanal. Det tyckte jag var så jävla fint att du tog dig tid att göra det. Alltså folkens, se och lär säger jag bara. Ge mer komplimanger till dem som du tycker förtjänar det. Hörrni, idag är det fredag, helgen är här. Så jag har ju blivit en sån här jäkel som älskar helgen. Alltså jag lever liksom för helgerna, det är det finaste vi vet. Man kan dricka vin och man kan dricka vin och... Hörrni, vad kul det ska bli med helg. Jag väntar på Alexandra som ska komma och hämta upp mig. Vi ska åka och fota lite content. Eller vi ska fota samarbeten. Jag ska fota samarbeten i alla fall. Får ni se hur det ser ut liksom lite bakom kulisserna hos en influencer. Eller ja, det är väl Alexandra som är the big star, men I'm trying hard guys. Så hörni, då är hon redo. Alexandra är här vilken sekund som helst. Hon skrev precis att hon är vid Stureplan och det är väldigt nära. Så att jag tänker att vi börjar gå ut hörni. Just det, jag måste spela in ett samarbete också som ni kommer få se. Så det är så mycket snygga kläder. Nej men hörni, titta, solen skiner också. Vilken jävla dag. Titta, där står hon i sin nya bil. Här snackar man en riktigt jävla nice bil alltså. Oj oj oj. Alltså jag tror inte att du förstår hur lyxig du ser ut i den här bilen. Ja. Alltså wow. Jag bara, alltså vad händer? Alltså det känns som ändå som att du är en sån person som så här, säger du att du kommer 12, då vet man att ja, men då blir det 13. Ja, men det är så här, det är minneskort som ska med, det är batterier som ska laddas, det är gorillaarmar, det är outfits. Alltså jag vet inte vad jag ska ha på mig. Du kan inte tänka kvällen innan så här, okej, imorgon då ska vi göra det här så då kan man planera. Nej, men alltså du fattar inte. Jag var så trött igår. Så jag somna 8:30. Alltså jag tror aldrig jag har gått och lagt mig klockan 9. Det här kommer nu. Så jag tror att det är, alltså det är typ järnbrist. Hallå, så som du tränar. Alltså jag tror att det är lite för mycket. Ja, jag tror också det. Alltså så här, jag fattar 100% att så här, men nu är det inne i ett bra liksom flow och då vill man bara kötta. Men det är ju, det är mycket du tränar. Kolla vad smidigt. Och så kan man vänta, vad stod det? Att det är lite bensin vid utavisan. Ja, så där har Kaylee sin bil också. Det där är ju sinnes ju. Jag ska se vad som är billigast. Fast det var ju ingen skillnad typ. Vadå 15 000? Kostar det 15 000? 15 kronor. Kostar det 15 000? Det står ju 15.670 kronor. Då läser man ju 15 670 kronor. Ja, fast det är faktiskt rätt. Men det ska ju vara en sån. Ja, ja men exakt. Vänta, kan det vara 15 kronor? Alltså jag har våriga outfits. Ja men jag har också lite våriga outfit. Eller det har jag inte alls, jag har en vårig outfit. Jag tänkte ta, för jag fick hem ett asnyggt set från Naked. Angelica Blix kollektion, du vet det är en kjol. Och sen är det typ en kort skjorta upp till. Ja jag vet vilken det är. Alltså så, den fanns i vit och sen fanns den i ljusblå. Så jag tog den i ljusblå. Ja, rätt val. Ja men så jävla så här fräsch. Hörru du din lilla kuksugare. Åh gud, jag tycker det är så pinsamt att åka med folk som tutar. Nej så alltså, du fuckar inte med mig i sådär. Sånt där gör mig fucking galen. Men då körde han bara ut eller? Ja han kollade inte ens på mig, man bara in där. Oh, twist boots.
Alltså ditt lilla troll. Men alltså det där är det värsta jag vet. Alltså nu absolut han gjorde fel, men när man lägger sig på tuten, alltså jag vill bara sjunka under jorden alltså. Jag tutar för allt och alla. Ja men det är Kale med, men alltså det här är lite kul, för jag har verkligen skällt på Kale. Och jag bara såhär, gud du får så mycket uppmärksamhet mot dig. Och han bara, gumman du älskar uppmärksamhet. Och jag bara, sitter du med en bloggkamera? Sluta! Sluta, så pinsamt. Vad du har lärt för din Balenciaga? Ja, jag har den och så har jag Fendi med mig. Alltså, och så du är så rik. Oh, jag vet, jag vill se rik ut. Gud, bara, nu känns det som att jag ska få mens. Nu? Ja, och jag bara tar kolla ner också så man inte ska se. Vet du vem Klara Hellqvist? Alltså. Eller vänta, jo. Nej men alltså hon tar så bra bilder. Kolla här, hon är ju inne i sån shoppingcentrum. Jag var inne på henne igår för att hon är vem hon sa, eller hur? Ja, exakt. Ja, och då hamnade jag inne på henne och så tänkte jag, fan vilka fina bilder. Nej men alltså hon har så bra bilder, alltså det här är goals. Undrar hur många bilder hon tar innan hon är nöjd. Ja. Hur många bilder tar du, Klara? Jag tar väldigt många när jag är nöjd. Nej men det är typ så här 200 bilder och så är det en som är bra. Ja, fan ful man är då alltså. Då har man fan fötts i motvind. Nu ska du vänster, ser du de där? Det är där jag tog den bilden senast som du... Åh, den var så jävla fin! Alltså det är så mycket som många som har skrivit och bara, va? Har du fotat den här? Jag bara, it's my place! Nej men det är svinnice här och ljuset är helt jävla... Men alltså de här är också inte coola. Alltså det är ju så jävla nice. Gud, du ska lära mig allt. Du ska lära mig allt, gumman. Nej men jag vet, bli cool. Vi ska inte köra mina töntiga så här från blogg 2009. Alltså nej, nu ska vi köra riktigt, du ska ha ballt. Är det här Alexandra Nilsson 2.0? Det är där jag brukar fota, ser att skuggan kommer där också alltså. Jag ska Alex står nu och byter om för vi insåg att outfiten inte riktigt passade in till miljön. Gud, de åker förbi och garva, jag nej! Nu kommer du hamna på det här influencers in the wild. Det är olika nyanser på brun. Nej men alltså det där kan bli awesome. Det där kan bli bra, ja! Han har också en lindrig kavaj. Four shades of brown baby. De här brillorna är från Naked. Jag älskar, älskar, älskar dem. Jag kommer visa en haul sen som sagt. Gud, nu är Alex verkligen naken här. Perfekt! Lucky the guy who walks by. Det där är mycket bättre. Är det här cool? Det är cool! Okej. Okay. You look like a really cool girl. På den första location, hur många outfits har du med dig? 3-4 till eller 3-4 tot? Ja, perfekt. Vi tänkte ta oss en sväng nu och kolla om vi hittar något annat nice ställe. Alltså solen är framme hörni, det är fredag. Alltså vad är det som händer? Tankar räcker 110 kilometer. Det är långt va? 110 kilometer? Ja. Hur många kilometer är det på en mil? Är det 100? Yes. Nej men det är väl 100 kilometer är väl en mil. 10 kilometer menar 10 kilometer är en mil. Och hur många hade du? Ja men precis, då är det 100. Nej. 10 kilometer är en mil. Det är 11 mil. Jaha, men det är lugnt. Alltså kan inte ni kommentera om ni tycker att jag ska sluta snusa? Alltså jag har fått hört så himla många gånger nu i slutet att jag är en bonde för att jag snusar. Men jag älskar ju min snus. Tycker du att jag är bonde? Ja men alltså snus är inte vackert. Men tänker du på när jag har en snus i? Nej alltså jag tänker väl ibland på det, inte alltid. Men det är typ som så här, när man ska hångla med en kille som snusar. Då tänker jag skitmycket på det bara. Men man får inte hångla med snus i alltså. Nej men också såhär när någon bara spottar ut den precis innan. Man har ju fortfarande smaken i munnen. Vad ska du fota för outfit? Nej jag vet inte. Nu har jag den här blåa outfiten. Det tänker jag att då vill jag ha en typ såhär nere vid strandvägen eller något. Det här var ganska nice dock. Alltså jag har ingen outfit som passar. Nej, inte heller. Andra location. Vart ska vi då? Var det den dörren eller? Det är den dörren då. Ja. Och sen kan vi hoppa över till vattnet då. Ja men exakt. Jag känner att jag hade hängpatter nu. Okej hörni, vi är klara med fotograferingen tror vi. Vi ska sätta oss och kolla igenom allting. Min kamera är också full. Hur mycket bilder får du plats med på din kamera? Alltså tydligen mer än vad du har. Ja. 30 000. Ja, då har ju du större min än mig. Ja. Hon är rikare än mig. Param, param. Nu ska vi äta lunch på Mahalo. Alltså det är så länge sedan. Är inte det här en parkering? Nej, men det där är det. Alltså fan vad vi
tur med parkeringar idag. Nej, men alltså, håll i dig nu. Håll i dig. Och han skakar på huvudet. Alltså, bror, kan du chilla eller? Nej, lägg av. Jag är inte populär idag. Alltså, det här är andra gången vi har någon som bara så här sitter och skakar på huvudet åt Alex när vi kör. Vet du att du kommer få den bästa pappan? Oh, nej men alltså jag dör! Oj, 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 oj. I am back home. Jag håller på att hälla i mig lite clean för att orka ta mig ut på en springtur, tänkte jag. Jag var ute och sprang i måndags, tror jag det var. Blev så jävla förbannad för att jag orkade liksom ingenting. Alltså jag sprang väldigt mycket förut. Och jag gillar att springa just för att jag gillar att göra saker som går snabbt. Så att jag vill ju träna för att jag vet att jag mår bra av det. Så att att gå ut på en promenad en timme versus gå ut och springa i typ 20 minuter. Alltså jag springer inte mer än så liksom. Då väljer jag alla dagar i veckan hellre att springa. Plus att jag får flås. Alltså jag har jättesvårt att svettas. Jag svettas typ inte, men när jag springer så svettas jag, så därför gillar jag att springa. All träning är ju bättre än ingenting, så jag tänkte att jag ska ta mig ut nu på en liten kort runda, och sen ska vi iväg på middag, så att jag kommer lämna er här nu och ta mig ut på en runda, så ses vi sen helt enkelt. Okej, jag är hemskt ledsen, jag glömde bort er, men när jag kom tillbaka från min otroligt lilla springtur så hoppade jag in i duschen för att fixa mig, för att nu ska jag och Kale iväg på en middag. Tanken var att ni skulle få följa med, men jag har insett att det kommer inte finnas rum för det, tror jag. För att nu ska jag visa upp er, alltså det här är så bra. Alltså det är så snygga kläder från Naked. Så den här delen är i ett samarbete med Naked. Med min kod Norlander20 så får ni 20% rabatt. Och hörni, håll i er nu. För vanligtvis så brukar ju den här koden bara gälla i 48 timmar. Men nu, ni har en hel jäkla vecka på er att shoppa. Så kom inte med några ursäkter nu, hörni. Först ut är det här kroppade linnet. Alltså det är så snyggt att bara ha. Alltså jag skulle kunna gå ut och festa i det här. Så enkelt. Alltså ni vet ju min kärlek för kavajer. Och jag har ju verkligen börjat gilla det här när de är lite korta. Men de ska fortfarande vara stora och lite oversized. Alltså jag har hittat den perfekta, hörni. Okej, de här brillorna som jag hade på mig här tidigare idag, som jag sa är från Naked. Alltså, de är så snygga. De heter, eller nej förresten, hörni, vet ni vad? Allt det jag visar upp i den här videon länkar jag ner i beskrivningen. Så då kan ni bara klicka på det plagget och så kan ni gå direkt och lägga det i varukorgen. Det låter väl som en bra idé. Men hörni, håll i er, ni har sett dem förut, men ni får se dem igen. Förlåt. Oj, gud vad coolt det blev när man ser min härliga lampa så här i brillorna, wow. Nej, men alltså, de här är så jävla snygga. Alltså jag känner mig så jävla snygg. Alltså jag känner mig, nu säger jag det alltid, men alltså jag känner mig fan lite rik när jag har på mig de här. Vad är grejen med att Naked bara bombar ut grejer som gör att man ser ut som en fucking Hollywoodfru liksom. Hollywoodfru också, kom igen Malin. Kommer min absoluta favoritoutfit. Alltså det här setet, hörni. Jag pratade ju om det i bilen när jag satt med Alexandra. Det här är från Angelica Blix kollektion och jag dör för det här setet. Det här är sommaren då jag ska börja bära lite mer färger. Så fick det bli. Kolla in det här, hörni. Någon
sekund så ska jag visa hur man gör om den här härliga outfiten till ändå liksom någonting som man kan ha vardag. Och här hörni, här har vi den, vardagsoutfiten. Alltså förlåt, men till att börja med, de här jeansen är helt perfekta. Ni vet när man inte riktigt vill ha liksom att jeansen sitter åt för mycket. Det gör inte de här. Som ni ser, det är bra med rum här i midjan, men de sitter liksom fortfarande tight i rumpan. Alltså, oh my god, I really really like this. De faller så himla snyggt om man har liksom ett par sneakers på sig så här. Alltså, ja. De här skorna är också från Naked. Jag älskar ju verkligen när de är så här maffiga. Alltså det ska liksom se coolt ut när man har ett par sneakers på sig. Här får ni en liten bättre inblick i hur skorna ser ut. Alltså, de är så snygga. De fanns ju typ beige också. Jag hade sån jäkla beslutsångest vilka jag skulle ta. Men det fick bli de här, de gråa. Unna er nu när ni har rabatt och allt. Hörrni, det har blivit tid för den sista outfiten. Den här klänningen, ja det är en klänning. Den är så jävla snygg, men framför allt så är den otroligt, otroligt skön. Jag kommer i alla fall dygna sönder min i sommar, det kan jag be att tala om för er. Kolla in det här. Det var allt jag hade. Vad bra det går. Det var allt jag hade att komma med för idag. Men jag hoppas att ni gillade det här. Gjorde ni det? You know what to do. Lämna tumme upp, kommentera gärna. Och hörni, ni måste verkligen bli bättre på att kommentera vad ni vill se här nästa. För alltså, min fantasi just nu, den är helt gone. Så att hjälp mig gärna på traven. Och framförallt hörni, det absolut viktigaste, glöm inte bort att prenumerera. För att ni säger ofta det, du förtjänar mer prenumeranter. Ja, jag vet. Alltså varför vill inte folk prenumerera? Det är så jävla enkelt att bara klicka på den där förbannade jävla klockan. Hur länge ska man tjata? Ja, inte fan vet jag. Skitsamma hörni, jag tjatar så länge som det behövs. Tack för att ni har tittat hörni, ses i nästa video.